Hallå Peter! Hallå! Äntligen sätter vi igång efter tre års slit tillsammans med research, så sätter vi nu igång på riktigt med själva filmskapandet, vilket ska bli fantastiskt roligt. Det är seriöst nu. Nu blir det seriös filmning. Ja, och mycket filmning. Gå igenom, inventera upp vad vi har, vad vi saknar när det gäller researchen. Vi kommer behöva strukturera det till att välja av ett ofantligt stort researchmaterial egentligen. Vi har fullt upp. Okej, perfekt. Välkommen i Belgien. Merci.